Vänta, nej, inte än. Jag ska se på salt också. Nej, salt för fan. Ja. Ska jag börja nu? Ja. Du ska i allt ju. Ja, det är bra. Det är bra. Stark kämpe. Fy fan. Åh, vidrigt. Åh. Drickan också. Drickan. Man behöver inte ta allt, va? Åh, fy fan. Alldeles gott. Det här kan vi ta till frukost. Åh, fy fan. Åh, helvete Amalia. Det här var gott, jag måste bara... Du tvättar henne. Måste du bara spy? Ja. Vi har samlats här idag. För att knäcka ägg! Ketchup! Här visar salt nu. Har du dragit på den där? Så jag ser inte. Vart är en nu så? Det där var inte skönt. Okej, vad ska man? Vinäger. I med hela näsan bara, som jag gjorde. Visst var det gott? Ja, jättegott. Åh, fy fan. Det var skitäckligt. Åh, fy fan. Jag fick det rakt i bihålan. Fy fan vad äckligt. Hela näsan är öm. Super. Don't do drugs. Gör inga knark. Vi kommer snart tillbaka med vår nya. Jag ska bara få ut vinägen ur näsan. Hej då!